sak snälla du. En sak till. Kan man fortfarande få önska saker av dig? Ja, såklart. Men då får ni skynda på. För jag är så trött på en resa. Men plötsligt var det som om ingen kunde hitta på någonting att önska sig. Det kan bli så där när man äntligen får en chans att göra så ens önskningar går i uppfyllelse. Ni kommer säkert att få känna på det själva en vacker dag. Men så kom i alla fall Penty på att hon och Jane många gånger i all hemlighet hade önskat att de skulle vara så vackra som den vackraste filmstjärna. Men det hade de naturligtvis aldrig berättat för pojkarna. Men nu kom de i alla fall fram med det. Och det underliga trollet, Samiaden som han ju hette, höll andan och blåste upp sig som en ballong. Men så gav han plötsligt upp med en djup suck. Nej, tråkigt nog så tror jag inte att jag klarar det. Jag har visst glömt bort konsten. Och försök snälla trollen. Nej, sant att säga så hushållar jag med krafterna lite grann så att jag skulle kunna uppfylla de önskningar som ni andra skulle komma med också. Men om det är så att ni nöjer er med samma önskning allihop så tror jag att det ska gå bättre än ni nöjda med det. Ja, visst, gärna. Och så blåste han upp sig igen, så barnen trodde att han skulle spricka. Han svällde och svällde och svällde. Och så pustade han ut igen och blev liksom normal. Så där ja. Ja, det går nog lättare imorgon. Det blir väldigt ont. Nej, inte så farligt. Utom i min stackars friskadade mustasch förstås. Men nu har jag inte tid längre. Nu går jag just mer och på återsättning. Han började plötsligt att krafsa allt vad han orkade och försvann sedan ner i sanden igen. Barnen tittade på varann och var och en tyckte att han såg tre fullkomligt främmande men jättevackra varelser. De stod tysta en lång stund. Var och en trodde att de andra syskonen hade försvunnit och att tre främmande barn hade smugit sig fram och tittat på när sandtrollet svällde. Förlåt, har du sett två pojkar och en flicka här i närheten? Ja, jag tänkte just fråga dig detsamma. Det är ju du, vet jag.